Der er mange, der kan det genkende til det, at det kan være svært, at når man først har fået en kunde, jamen, så få kunden igen. Og det er, som alle undersøgelser viser, at loyale kunder er jo meget nemmere. Når de først har købt, jamen, så er det meget nemmere at sælge til dem igen. Ja. Men en stor udfordring, det er jo netop, at når for eksempel i jeres tilfælde, når de har købt en rejse hos SAS, så skal de jo også komme igen til næste gang. Og så har man allerede måske mistet kontakten der jo, medmindre de lige finder det på søgemaskinerne igen. Og der kan jeg jo forestille mig, at e-mail markedsføring er en god måde at fastholde kontakten på kunderne. Helt klart. Det gør, at vi kan skabe en dialog, og der arbejder vi meget i vores e-mail markedsføring med at segmentere vores grupper, så vi kommunicerer på det rette tidspunkt med vores kunder. Vi har et SAS nyhedsbrev, som går ud til alle, som har signet sig op til nyhedsbrevet. Vi har også et Eurobonus nyhedsbrev, där vi prövar att segmentera innehållet i det nyhetsbrevet forskelligt beroende på hvis du är guld, sølv eller basismedlem. Och på den måten leverera innehåll som är relevant nedåt i förhållande till vad du har för bonusstatus. Vi prövar också att göra några test där vi segmenterar i förhållande till vad tid du reiser eller vad nå på året du reiser. Så vi prövar många ting i vår database och gör några smarta tests på e-mail-marknadsföring. Vad ofta ska vi sända ut? Och vad ska det vara för grafisk layout? Sådana forskjelliga ting testar vi här på kontrollgrupper i vår database. Så det arbetar vi mycket med, för det är en billig och en viktig säljskanal för oss. Och det handlar simpelthen om att göra en split-test. Man har sin modtagerskare. Den delar man så upp 50-50, och så prövar man att göra en ändring. Ja. Jeg ved, at der er rigtig mange, specielt hvis de bare sidder en enkelt mand og skal arbejde med det her ting, så kan der jo være rigtig mange ting at teste. Så kunne du nævne så bare lige nogle af de vigtigste ting, eller som du vil foreslå? Prøv at teste det her. Jeg vil sige, at man skal teste af, hvornår du sender det ud. Og det behøver ikke være på hvilken dag i ugen, for det er svårt. Det er mange gange rigtig svårt at teste og få et godt resultat, som er holdbart over lang tid. Men testa och pröva att sända ut hvis man har en sälj på någonting i förhållande till någon ferieperiod. Var nära ferieperioden ska jag sälja ut för att det ska få mest möjlig konvertering. Så det viktiga är måske inte, jag vill också säga, test forskjellige ting, men hvis du ser till att du kan måla det, det är det viktigaste. Det är det absolut viktiga, och se till att du kan måla all aktivitet i nyhetsbrevet ner till sälj. Det är det många som glömmer. Det er mange, som sætter det op, så kan man måle, hvor mange klik, som kommer. Det er også vigtigt i forhold til nogle parametre. Men hvis du er en e-commerce site og ikke kan svare på spørgsmålet, hvor mig sælger mit nyhedsbrev, så er du forkert ute. Det mener jeg helt klart. Utan at låta for bestemt, så er det en af de absolut vigtigste. Se til, at du kan følge kunden fra nyhedsbrevet ned til sælg. For så kan du også sige, okay, hvis jeg havde det her content, så sålde det mere. Hvis jeg er den her, så sålder det mindre. Så kan man begynde at fundere på, hvorfor og gøre de her forskellige ændringer. Og der er forskellige virkemidler, der kan være lige fra, hvilke billeder man bruger. Ja. Hvor langt nyhedsbrevet er, har jeg også hørt, er rigtig vigtigt. Der har jeg hørt fra en del, ikke? Når, ja. Hvis de faktisk gør et nyhedsbrev kortere, så de skriver mindre egentlig, på den måde sparer tid, men det faktisk også konverterer mere. Ja, det gør man også for at få mere. Mange gør det. Ha mindre text, mindre content i nyhetsbrevet för att få folk in på sidan. För när du har den in på sidan kan du ha också en möjlighet för att presentera det andra goda innehåll som du också har på din sajt. Eller du är ofta också ett step closer till call to action. Visst det är ett sälj du är ute efter. Så för ett förmål med ett nyhetsbrev just på en e-commerce sajt är ju att komma tätare och tätare in på bokningsdialogen och igenom bokningsdialogen. Så därför är det viktigt att kunna driva igenom riktigt många trafik i de här nyhetsbreven. Ett sätt kan vara att korta ner innehållet. Subject line är otroligt viktig. Måske en av de viktigare delarna. Sörj för att ha en relevant subject line som är en teaser som innehåller det som kan vara intressant för dem du sänder ut till. Sörj för att den inte hamnar i ett spamfilter. Måske är också extremt viktigt. Sörj för att den inte innehåller något provokativt eller kontroversiellt, men att det är den där perfekta subject line. Och det är en av de ting som är nämna med att testa är via en split test.
Du behöver inte göra den 50-50. Vi gör den ofta 10-15%. Och så brinar man ju efter effekten. Det behöver inte vara en 50-50 split. Hvis man inte nu vill... Ja, hvis man prøver at lave noget helt andet, så kan man sige, okay, hvis det nu var helt forkert, og man har 10.000 med sådan ud til, så er der måske 5.000, som altså så noget forkert, så er det bedre bare at have for eksempel 10%, som du nævner, og så kan man jo altid gange op bagefter. Præcis. Så hvis man skal have en sådan køreplan for sit test af sit nye spil, så er det nummer 1, se til at du kan måle. Nummer 2, vælg nogle enkle ting, som du kan teste af. Och 3 är sörj för att du vet vad en succé är när du har målat det. Ja, så kommer vi lite tillbaka till det vi, som du nämnde i starten, det där med att sätta mål. Ja. Och där kunde serien ju som en begynnelse, alltså på den dag jag har startat på mål och sige, jamen inden for de næste 3 måneder, där skulle vi gerne kunne, for eksempel hvis nu var omkring, at vi, hver gang vi sender nyhedsbrev, så kan vi måle måske for eksempel salget. Ja. Sige, jamen hvor mange år får vi mere? Vi får måske 5% mere, så kunne en mål være for de næste 3 måneder, det kunne være så få det ender til 10%. Ja. Det kunne være rigtig konkret, og altså noget, der også kan mærkes på bundlinjen. Ja. Dem, som ikke har e-commerce, der kunne det måske være nogle andre ting. Ja, der skal man have, nu er jeg jo en analytiker i e-commerce, så min tyngd og min kunskap ligger fremst der. Men hvis jeg skulle sige någonting, så er det eksponeringer man er ute, då ska man. Hvis du ska tala marketing, hvis jag ska tala till en marketingavdelning, så vill jag måske heller inte, alltså e-mail marketing, det är mycket pull och det är mycket när du är i köpsprocessen någonstans och det är kommunikation med kunderna. Hvis man ska tänka mer brandingmässigt, så skulle jag måske räkna mer på exponeringar, alltså hur många exponeringar får jag för att ligga här. Du är ju. Det kan måske vara så att jag inte är helt intresserad av att de ska klicka in till min sajt. Jag ska bara vara av en eller annan anledning. Att vi finns med på tv2.dk för exempel är ett typiskt exempel på där vi har valt oss i. Det har en sån stor brandingvärde för oss att exponeras på den här sajten. Sen om du inte klickar så att vi ska vara. För det är dyrt. Det är extremt dyrt. Jag tror nästan det är kun stora verksamheter eller större verksamheter som har en tankegång om det här med branding och brand value och brand recognition och de här idéerna. Så alltså, hvis man är mindre eller mellanstor verksamhet, så vill jag prioritera andra kanaler, så fullt, det vill jag bara.